Hej och välkomna hit. Jag heter Markus Persson, är kommunikationschef på Studiefrämjandet, ett av Sveriges 10 studieförbund. Vårt studieförbund har bland annat natur och miljö som profilområde, och det är det temat som vi har här idag. Ekologisk hållbarhet i lokalsamhället. Jag skulle vilja presentera vår moderator för dagen, Thomas Östlund, frilansskribent och också redaktör för vår studiefrämjandets egen tidning som heter Cirkeln, som man kan ta med sig i foajén här ute om man vill det. Thomas, jag lämnar ordet till dig. Tack så mycket. Välkomna allihopa. Jag tänkte börja med, det är ju väldigt många seminarier i Almedalen i år som har ordet hållbarhet i rubriken. Här ska vi ju kanske inte prata de mest heta politiska frågorna när det gäller miljö och klimat, utan förflytta oss till verkligheten. Den finns ju överallt, men den finns inte minst i våra kommuner och våra lokalsamhällen och det lokala civilsamhället, vårt lokala föreningsliv. Och det är liksom där vi ska försöka befinna oss under den här timmen som följer. Och till vår hjälp så har vi en panel som jag tänkte presentera lite kort här i början. Vi har Rebecca Lemoine som är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Ett förflutet i Naturskyddsföreningen tror jag som aktiv där. Talesperson för biologisk mångfald, djurrätt och dessutom ledamot av EU-nämnden. Sen har vi Johanna Ståhl som är chefredaktör för tidningen Camino, baserad i Göteborg är väl du, och numera också på Studiefrämjandet som nationell samordnare för klimatfrågor, miljö och klimat. Välkommen. Sen har vi Jan Nilsson uppifrån norr, från Vännäs, Västerbotten. Du är kommunstyrelsens andre vice ordförande, representerar Moderaterna där. Och också ett ben i folkbildningen ska jag säga, både i folkhögskolor och studieförbund. Sen Andrea Rodriguez är förbundschef för Studiefrämjandet. Också hemmahörande i Västerbotten, men en stor del i Stockholm naturligtvis. Varmt välkomna panelen. Jag tänkte vi ska börja med en liten sån här korttidsfråga. Och nu ska vi pröva er förmåga att kunna prata i en eller två meningar. Jag tänkte vi går laget runt, och det här seminariet handlar ju om lokal omställning. Och då tänkte jag fråga, vad är det i våra liv som behöver ställas om? Omställning, vad behöver ställas om? Rebecca? Väldigt kortfattat så tror jag att det är synen på vad som är viktigt. Så synen på våran omvärld och oss själva i den. Jag håller med mycket. Jag skulle säga att vi behöver återinföra en syn på oss själva som en del av ekosystemet. Inte någon slags maskin som lever liksom separat. Utan att vi är högst beroende av ekosystemet. Och mycket är ju kopplat till vad vi är som konsumenter då, på olika sätt, alltså hur vi transporterar oss och hur vi konsumerar och så. Men grunddelarna av oss som människor, alltså sociala människor som har förmåga att liksom älska och känna och så här, de grejerna behöver vi inte förändra, utan det är ju den här delen som liksom, som är mer maskinell utanför oss, som vi, den synen behöver vi liksom förändra. Lite kortfattat. Jan? Ska vi se. Jag tänker på, nu tänker jag ur ett folkbildarperspektiv, ett katalysatorperspektiv, så tänker jag liksom, alltså något som är väldigt viktigt som jag känner, det är att lyfta och sprida mormors kunskaperna. Och med hushållning, nära egen och långsiktigt hållbar matproduktion. Mer mat kan och måste odlas lokalt av miljö, klimat och beredskapsskäl, akuta beredskapsskäl. Tack. Jag tänker att vi behöver öka vår självkänsla och som tänkande och aktiva medskapande varelser i vår omvärld. Att vi är medansvariga och delaktiga, och hur kan vi tillsammans lära mer om det. Så att tagga upp i att känna oss viktiga i vår egen tillvaro och framtid
delaktiga i. Tack. Fyra små korta inspel så här inledningsvis. Jag tänkte vi skulle hoppa vidare nu till dig, Johanna. Du jobbar ju med lokalt omställningsarbete, har kontakter med många kommuner. Kan du bara ge oss några inspel om hur kan sånt arbete gå till? Ja, jag är fortfarande ganska ny, om man säger i folkbildarsammanhang, men jag har identifierat en hel del olika sätt man kan jobba på. Och det är ju allt ifrån i Göteborg exempelvis, där man som stad väldigt aktivt går ut och lånar ut land, arrenderar ut land till människor som vill odla tillsammansodlingar på olika sätt. Där vi, jag då privat exempelvis, är med i en tillsammansodling som då också knyts till liksom studiefrämjandet med fortbildning i hur man odlar, hur man skapar en bra jord och så vidare. Där finns ett samarbete som är väldigt så här, verkligen i marken. I Eskilstuna, där har vi samarbete, alla studieförbund i princip och kommunen som har gått ihop för att göra ett material där man ska massutbilda befolkningen kring klimatfrågan. Jättefint projekt nu, det startar i höst så jag vet inte så mycket resultatet så, men det finns väldigt många olika sätt man kan jobba. Vi har i Mariestad som är då också en viable city. De vill att föreningar ska bli hållbara. Då har vi gått in där och hjälper till med vårt material som vi har kring hållbara arrangemang som vi då utbildar föreningar i. Så det finns jättemånga sätt. Det beror lite på vad liksom, många gånger vad kommunen behöver hjälp med, vad finns det lokalt för liksom, efterfrågan, för problem lokalt och så. Så lite lyhörd för det och prata med kommunpersonerna. Mm. Tack. Jag tänker Jan från Vännäs. Hur går dina tankar när det gäller liksom det lokalt baserade omställningsarbetet? Ja, men du är politiskt aktiv i din kommun. Hur, ge oss en liten lägesbeskrivning av Vännäs. Ja, läges. Med omnejd. Ja, med omnejd. Om vi säger så här att vi har också delat ut mark för ord, men det slog inte jättemycket, men det är klart om 90% har en trädgård, alltså just i Vännäsby då liksom, så är det liksom många av oss odlar och sen just nu så har vi i Vännäs då så är folkbildningen engagerad i detta med mångfalden och med bina och humlorna så att säga, och att informera det här om de här sakerna. Det är väl liksom det, ska säga, de kommunala kopplingarna. Sen försöker vi ju verkligen att efter förmåga se till att vi köper lokalt. Men det är sannoliken inte lätt i upphandlingstiderna. Men medvetenheten känns ganska stor. Mm. Tack. Rebecka, jag intervjuade dig i februari tror jag det var. Man slits mellan hopp och förtvivlan. Det blev rubriken. Jag tror att du sa så. Jag hoppas det. Jag hoppas du fortfarande känner att det finns den här spänningen mellan hopp och förtvivlan. Det var ju också, jag lyssnade på talet, din partiledare igår, som också hade liksom det som tema lite grann, hoppet och förtvivlan. Om vi liksom tittar på den lokala omställningsarbetet och möjligheterna som finns liksom, vad finns hoppet där hos dig och vad finns förtvivlan någonstans, om den finns? Ja, men hoppet finns väldigt mycket i alla lokala projekt. Jag har tidigare jobbat med den biologiska mångfaldens dag. Och det var en dag där vi samlade människor med ett engagemang för biologisk mångfald. Och det gav väldigt mycket hopp eftersom att det visade sig att engagemanget är så pass stort. Och människor vill största allmänhet bidra på olika sätt. Och där blir liksom studiecirklar kan bli en sån här möjlig väg för att få utlopp för sitt engagemang. Så att de här stora frågorna som FN sätter upp mål kring, Agenda 2030 och Parisavtalet och det globala naturavtalet, det betyder ingenting förrän vi når den lokala nivån. Så där finner jag väldigt mycket hopp. Människor som är beredda att sätta spaden i backen och verkligen hugga tag i de här frågorna och omvandla det till praktiska projekt. Och förtvivlan då, det kan ju vara så att
Man känner kanske att man är så liten i ett så stort sammanhang. Och hör man då politiska diskussioner som går i en motsatt riktning, då kan man känna sig ännu mindre. Vi har till exempel restaureringslagen, en fantastisk miljölag som nu hänger på en otroligt skör tråd och som håller på att röstas ner, ser det ut som. Så där finns ju då min förtvivlan att vi inte tar de här besluten, att vi inte får lagstiftning på plats och att man nästan förlitar sig för mycket på den ideella naturvården i ett läge där vi skulle behöva både ta vara på allas kunskap och engagemang men också få till lagstiftning som gör stora förändringar. Så det är väl både hopp och förtvivlan i detta. Mm. När du tänker lokalt engagemang, är det då i första hand ett praktiskt omställningsarbete eller är det ett lokalt politiskt arbete också, eller går de hand i hand, eller finns det någon? Ja, det som jag tänker främst på är väl kunskap som ett verktyg att nå förändring, och det kan man ibland göra till praktiska projekt med odling och med mark utlånande och så vidare, men bara det att man kan sitta tillsammans och samlas kring ett ämne, byta kunskap, läsa på, ha diskussioner, det är väldigt underskattat tror jag i den här omställningen som vi står inför och som vi måste göra. Och det var lite häftigt att vi var hyfsat överens i panelen om liksom det här viktiga med väldigt kortfattat, vad är omställning? Att det handlar ganska mycket om en inre omställning snarare än, det var ingen som nämnde liksom koldioxidekvivalenter eller någonting sånt, utan det är snarare synen på oss själva i den här omställningen som måste kanske konkretiseras och visualiseras och sådär. Att vi behöver jobba med den storyn. Mm. Tack. Andrea, kunskap är ett verktyg, lärande är ett verktyg. Du som chef för ett av de större studieförbunden, hur ser du på den reflektionen? Är det där ni liksom också funderar i studiefrämjandet, hur ni ska kunna möta utmaningar? Ja, vi har ju 19 medlemsorganisationer. Det är en flora av intressen, engagemang, frågor som engagerar på olika sätt. Det kan finnas åsikter som går vid första anblick rakt emot varandra. Men hur vi då som organisation, vad är vår roll? Att hur vi kan skapa de här arenorna för samtalen. Men hur kan vi mötas? I vilka frågor kan vi mötas? Och vilka bryta perspektiv i hur vi ser på saker, det ser jag som en viktig, mer aktiv roll för studiefrämjandet framöver, och det efterfrågas ju också bland våra medlemsorganisationer. Så det är väl, det är ju så på den liksom generellt, men sen är vi behöver ju rusta våra medarbetare också för att kunna stötta i det här lokalt. Kunna vara där och processleda och samla engagemanget, för jag tänker att det är ju också intressant inom folkbildningen att när det kommer så mycket från deltagarna och fritt och frivilligt. Liksom mitt engagemang, mitt perspektiv, det räknas. Jag räknas här. Så finns det ju så många olika nivåer på. Men jag kanske aldrig har pratat om de här frågorna. Jag vet inte, jag har inte ett självkänsla i att diskutera det här på ett ingående sätt. Jag behöver börja här, där jag står. Och att få höra andra diskutera och komma in i det här. Men jag räknas där jag är. Och sen kan vi liksom nå riktigt spets i kompetens och att hur kan jag påverka och hur ska vi göra det tillsammans. Så där kan ju vi vara med i en bildningskedja som förmån i ett stort studieförbund. Så ja, på olika sätt så här, kanalisera engagemang och kunskap och bidra till den communityn, att skapa liksom gemenskaper för. Anna, du hade. Nej, men jag tänker att alla människor har ju ett engagemang i någonting. Det är något man brinner för. Och i många fall så kan det bli liksom destruktivt idag. Man sitter framför en dator och man skriver långt liksom och spottar ut det och så. Men att vi kan fånga upp de här människorna i, man kanske är engagerad i, man sjunger i ett rockband eller man
gå på någon täljkurs eller något, och där kan vi liksom fånga upp de här människorna på olika sätt, ge dem någon slags mer meningsfullt sammanhang, kanske koppla ihop dem med andra saker vi gör. I mitt roll som med miljö och klimat så tänker jag att jag ska inte så här bara, vi har en separat miljöenhet, utan vi går ju till de här verksamheterna och så ser vi, ja, vad finns det för problem inom musikvärlden då? Ja, men där kanske man reser väldigt mycket själv. Hur kan vi organisera samkörning? Eller liksom, det handlar väldigt mycket om att fånga upp människor och skapa både liksom miljömässig hållbarhet, men också komma ifrån den här ensamheten eller haten eller disinformationen och så. Så att, väldigt viktig och stor roll har vi. Ja. Mm. Jag tänkte... Rebecka, du sa att ni var lite överens här om att det handlar om ett inre systemskifte kanske, eller en inre omställning. Hur gör man en sån, vill jag på säga, när man är fångad i sin samtid? Vi är ju alla fångade i det samhälle som vi lever i. Hur kan det liksom, kanske kollektiva processer eller folkbildning eller så, bidra till att understödja den här perspektivförskjutningen som måste. Har du något att tacka? Eller har ni alla något? Jag är lite nyfiken på, ja, men det, hur ni tänker det. Det som jag tänker är att uppmuntra drömmen. Alltså uppmuntra drömmandet. Det är så vi kan förändra på riktigt. Och inte det här tänka innanför boxen. Så man börjar med drömmen och sen så backtrackar man vad är genomförbart från det. Och drömmen kanske, om man tänker liksom på människans roll i samtiden, då kanske inte så många tänker att ja, men vi människor, vi ska förtrycka andra varelser och andra liv, och vi ska lämna efter oss en mer giftig värld med färre arter och mer gift i vattnet. Och det är inte så många som drömmer så, utan drömmen måste ju vara att vi lär oss allt eftersom som fakta och kunskap utvecklas, och vi funderar på kanske en annan roll som är lite mer ödmjuk och ansvarstagande. Där varje gång vi köper någonting inte har en klimatskuld, utan att vi kan bygga upp någonting med varje sak vi gör. Att vi kan känna att vi är delaktiga och en del av lösningen, istället för att hela tiden ha ett litet gnagande dåligt samvete i varje gång vi gör en resa eller liknande. Så vi behöver helt enkelt vända på perspektiven och så frågar jag oss, okej, men hur kan vi se till att varje krona eller varje sak jag gör faktiskt får ett positivt avtryck? Ja, där har vi ett tema för en egen workshop. Alltså så att vi börjar med de här väldigt stora komplexa frågorna och sen så frågar vi oss, hur tar vi oss dit? Men om vi inte ens vågar drömma stort, då kommer vi att vara ganska mycket fast i låsningar som finns kvar, som vi är inom. Och vi kanske kommer kunna göra lite bättre, men fortfarande nöja oss med att det är ganska dåligt. Och det är tyvärr lite utav det som jag tycker är problemet med miljödebatten eller liksom miljöpolitiken, att vi inte är tillräckligt visionära. Vi nöjer oss med att säga att vi kör en elbil istället, men varje gång vi producerar en ny bil så har vi faktiskt en klimat- och miljöskuld. Och det är absolut bättre, men det är fortfarande bara lite mindre dåligt. Så att hur får vi någonting att bli riktigt bra? Och hur får vi det att kännas bra? Jag tror att människor faktiskt längtar efter att bli någonting mer än konsumenter, känner att man är mer värdefull än att man kan bidra med sina pengar. Och liksom de här, ja, det är ganska stora frågor, men allt vi egentligen har är tiden på jorden. Vad gör vi utav den tiden? Vad är värdefullt? Hur vill vi spendera våra dagar? Arbetar vi för livet eller lever vi för att jobba? Vad är meningen med det? Kan man fundera på, om vi tittar på alla miljömål vi har. Så vi har ju jättemycket att göra om vi skulle kunna kanalisera det. Men den tiden och det engagemanget har vi hängt upp på det som hände efter att vi har checkat ut från arbetet. Så det blir väldigt skevt egentligen, att vi jobbar och sen så går man hem och sen så gör man det man kanske mest brinner för. Och då kommer vi in på frågor om arbetslinjen. Är den optimal så som den är? Skulle man kunna fundera på att korta arbetstiden? Eller behöver vi organisera oss annorlunda? Som när arbetarrörelsen växte fram och organiserade sig med fack till exempel för att företräda olika intressen. Hur företräder vi Moder Jords intressen och framtida generationers intressen i våra nuvarande strukturer? Vi behöver tänka way out of the box. Tack.
Jan, du pratar om mormorskunskaper. Ja, jag tänker in det i, väldigt i det konkret. Ja. Jag tänker väldigt konkret. Alltså. Jag tänker också den spridning vi har över landet. Jag blev adopterad till Sveriges minsta kommun, en by där. En kommun där en fjärdedel är företagare, de flesta skogsägare. Många av mina mina vänner och min, alltså de är ju skogsägare i sjunde generationen eller något sånt där, och man lever i en miljö där under överskådlig tid kommer jag aldrig att klara sig med mindre än 2 bilar, och man lever liksom på sina förfäders skog till exempel, och vi har ju liksom en sån enorm skillnad på, från Helsingborg, från Stockholm till Gävle, Umeå, Luleå, alltså vi har så väldigt, jag tänker att vi behöver bli ganska konkret också, om det är det folkbildning det handlar om, att bjuda in till samtalen, alltså vi behöver vara katalysatorer i väldigt olika miljöer med väldigt olika livsbetingelser. Vi kan ha väldigt stor skillnad i syn på skogen som kolsänka de närmaste åren eller 100 år framåt. Och här tänker jag också att vi återvänder till det här med folkbildningen, att det behövs finnas en plats. Det behövs finnas platser där ingen säljer någonting. Man säljer inte sin karriär, man säljer inte sin elbil. Alltså nu den information som finns, till exempel om solceller och så vidare, det är ju någon som säljer grejerna. Men här, det finns en massa saker att genomlysa. Och nu har jag snöat in på det här med matförsörjningen. Därför att alltså, inom en månad eller två, om man nu skulle måla någonting väldigt snyggt på väggen, så kan ju alltså förutsättningarna för matproduktionen i Sverige, den kan ju vara, eller inte matproduktionen i Sverige, men matproduktionen i Europa kan ju vara förändrad i grunden. Det är inte säkert att vi kan köpa, just nu så vi köper maten där borta, vi pressar jordarna hårdare, vi pressar ekonomin för de som skulle behöva köpa den lokalt, och vi har våra jordar i träda, och vi har en livsfarligt låg matproduktion i Sverige. Det, alltså vad gör vi åt det liksom? Alltså, och jag tänker att folkbildningen har en jättestor roll att vara den här katalysatorn och att vara samtals, om vad finns det för faror med att installera solceller? Det finns en del. Ja, det behövs en diskussion, och vi behöver ta in de som inte tycker som vi. Ja, det behövs samtal, det behövs möten mellan olikheter. Vad ser ni både i din roll, Andrea, lite mer övergripande, och Johanna som jobbar med det? Alltså du Johanna nämnde mycket praktiskt arbete, omställning, men också lärande som Eskilstuna till exempel. Men hur kan man mobilisera människor då? För den här, ni är alla inne på någon slags mer tankeprocesser som ska till nya tankar, nya drömmar, nya tankar om vår stund på jorden. Funkar det? Och samla människor till den typen av samtal? Ja, men kör Johan. Ja, det gör det ju. Vi ser ju att det finns ju ett väldigt stort engagemang, men också alltså folkbildningen har ju en möjlighet att omsätta den här kraften. Och det vi ser som studieförbund är att vi behöver bli en mycket mer aktiv samhällsaktör. Alltså på alla nivåer, liksom i att, ja men hur kan vi vara med? Vi pratade på gårdagens seminarium om dialogen med kommunerna, regionerna. Hur kan vi stötta? Hur kan vi vara med där? Ja men så här ser vårt uppdrag ut som studieförbund. Det här är våra profilområden. Hur ser er situation ut? Hur kan vi jobba tillsammans? Det tror jag är viktigt, att liksom hjälpas åt kring resurser, alltså gemensamma samhällsresurser. Hur tar vi vårt ansvar och vår aktiva roll där? En mer aktiv roll, men också på medarbetarnivå. Vi är ju ute i kapillärerna överallt i hela landet. Vi behöver rusta medarbetarna och stötta medarbetarna för att kunna vara
uppsökande för alla som inte liksom helt givet är uppfödda med folkbildning och förenings liksom, tradition. Var ett uppsökande arbete, inspirera och ja, aktiv, mer aktiv roll där också. Så att vi har ett jobb att göra som är väldigt intressant, men med den betydelse som folkbildningen, alltså folkbildningens betydelse ökar, tänker jag, för varje dag. Vi har ju aldrig behövts mer än nu, så att det är en intressant utmaning att ta oss an, och det finns ett väldigt engagemang hos oss internt att göra detta och att stödja varandra i detta och dela goda exempel så att inte alla uppfinner hjulet. Så. Nej, men jag vill säga också, när jag jobbar med miljö och klimat, vi måste ju vara väldigt på tå. Alltså, aktivistlandskapet eller människor som engagerar sig, det förändras ju väldigt mycket, och vilka frågor som är viktiga, och vi måste ha en, liksom en insyn i hur vill människor engagera sig och sådär. Jag har ju sett en jättestor förändring i pandemin och tiden efter, att folk är inte lika intresserade av att gå på liksom, föreläsningar. Så. Och det har ju kanske varit en utveckling som varit längre tillbaka, men den har liksom boomat ju under pandemin. Och många, och framförallt kanske inom miljö, vill faktiskt göra saker med händerna. Man vill ut och återställa våtmarker, man vill ut och gräva och odla. Liksom. Att vi kan inte bara säga, ah, nu arrangerar vi ett seminarium, kom hit och prata om klimatfrågan. Nej, det funkar inte. Vi måste hitta nya liksom, sätt att närma oss människor och fånga upp sättet de vill engagera sig på också. Så att det här är ju, och det är någonting som alla som jobbar med de här frågorna funderar på väldigt mycket, hur vi ska göra liksom, så att inte folk sitter bara hemma vid sina datorer och tittar på online-seminarier och så twittrar lite liksom, utan hur skapar vi de här nya mötesplatserna? Och det var lite det vi pratade om igår också med Klossen i Umeå. Och så är ju en sån mötesplats. Men det finns massvis av andra arenor också som vi behöver hitta och finnas på. Mm. Ja, jag tänker Rebecka, hur låter det? Du har ju gått liksom från skogen till riksdagen, kan man säga. Du har gått en motsats från det du beskrev med, från det väldigt praktiska miljöarbetet till då. Till ett politiskt arbete. Hur ser du den på den dimensionen? Och det är lite det Johanna berör nu om. Människor idag vill agera alltså praktiskt och konkret. Är det ledsamt att höra det när man är politiker och kanske vill ha ett politiskt engagemang? Ja, nej, men jag har nog gjort samma spaning, och också det att ungdomar är väldigt vana vid att kunna engagera sig på sina egna villkor, eftersom att vi har smartphones och man kanske är lite aktiv på sociala medier, men man är inte riktigt lika drillad i att man faktiskt kommer till en viss plats under en viss tid, och så sitter man med liksom främlingar och man kanske tycker det är socialt obekvämt. Men det är mycket mer bekvämt att göra saker och ting på sina egna villkor och vara delaktig i forum eller följa på YouTube eller TikTok. Så jag tror att unga människor idag är väldigt engagerade, men man är det på ett helt annat sätt. Och det är ju en utmaning för politiken, tänker jag. Det är ju så att man kanske tar mycket för givet med den politik liksom, eller den demokrati vi har. När man kommer till valurnan och ska rösta, så kanske man tänker att de här valsedlarna har bara körts dit av något företag som har ansvar för det. Och man förstår inte att det är svettiga liksom, lokalpartister som har gått upp tidigt på en morgon och åkt ut med alla valsedlar. Och liksom, så här, det är verkligen ideella krafter som bär upp vår demokrati. Och då gäller väl nu att vi är lyhörda i alla typer av organisationer, både politiska och icke-politiska. Hur fångar vi upp ungdomarna som är engagerade, men som är engagerade på ett annat sätt? Om de inte kommer på medlemsmöten men ändå vill ge uttryck för sitt engagemang och bli delaktiga, hur går vi tillväga? Så att jag är inte orolig kring engagemanget. Jag tror inte att människor är mer passiva, men det gäller att vi är, som sagt, lyhörda och kanske lite kreativa i hur vi kan fånga upp det. Alla som har åsikter, alla som har som brinner för olika frågor, oavsett om de vill göra det utom parlamentariskt eller inom politiska partier, så behöver vi fundera på det. Så nej, inte direkt orolig, men vi behöver tänka kreativt. Men makten finns ju kvar i politiken, inte så?
Makten är ju delad mellan oss allihopa, tänker jag. Det är jätteviktigt att människor engagerar sig i civilsamhället. Det är, och aktivismen som nämndes här också, forskningen, media, alltså, och vi som individer eller som är engagerade i olika sakfrågor, vi delar ju på detta, vi bär det tillsammans. Mm. Så det är ju inte riksdagen där och resten här, utan det är ju i de här samtalen, inte minst i Almedalen där vi kan ha samtal kors och tvärs, så delar vi på det. Mm. Jag tänker där, för jag menar, små kommuner eller lokalsamhällen, vi pratar ju viss mån också om mötet mellan civilsamhället och kommuner eller det offentliga. Och från ditt perspektiv i en mindre kommun, finns de här omställningsfrågorna levande i en sån kontext? Och förs det samtal också mellan det lokala civilsamhället, föreningslivet och det, kommunpolitiken? Ja, i viss mån, det har börjat lite upp och ner, och det är ju liksom, men sen har vi krockarna, om vi nu tar det liksom, alltså där, ja, elbilar, sen säger MSB, satsa inte bara på elbilar, vi vet ju inte om vi har någon som kan köra ut, om elen slås ut en vecka, vad gör vi med vår hemtjänst? Det finns ju en massa avvägningar även mot, men jag tänkte också att den stora massan är inte aktivister, men den stora massan skulle kunna tänka sig att vilja göra saker och skulle kunna förmås att göra saker. Och nu låter det här kanske lite lågt, men jag tänker liksom ekonomin, det praktiska, det miljömässiga, det är oftast, det sitter ihop med ekonomin, det är ekonomiskt positivt. Hemma så värmer vi vårt hus teoretiskt med vindkraft. Vi delar klipproboten med grannen och lite olika saker med olika grannar. Men jag skulle ärligt säga att det handlar ju, det är ju ingen liten del i ekonomin så att säga att man gör det. Och här tänker jag också att om vi kommer tillbaka till folkrörelsens, till folkbildningens möjligheter och som katalysator, så tänker jag att det skulle kunna finnas många sätt liksom att visa i särskilt ekonomiskt pressade tider att också ha ett ekonomiskt anslag för att få med de som inte är aktivister, inte kommer att bli det heller, men kanske kan bidra till en bättre mångfald och en bättre miljö och klimat. Det låter lite grann när jag lyssnar på er och allihopa, som det finns liksom inte en lösning, det måste finnas en palett, känns det som, av ingångar till både till kanske en inre omställning och en yttre omställning. Och jag tänker på studiefrämjandets roll, ni får dyka. Hur tänker ni rent strategiskt när det gäller verksamhetsutveckling på det här området lokalt? Finns det någon plan? Eller, jag tänker Johanna, du som ändå har befunnit dig och ser liksom i Västra Götaland mycket hur läget ligger, kanske också på andra håll. Hur positionerar ni också med tanke på det som Rebecka säger om, har du svaren på Rebecka? Har du lyssnat? Har du varit lyhörd? Och vad är det för spaning du kan ge när det gäller människors engagemang? Nej, men som jag sa, så jag är ju väldigt ny på den här tjänsten. Jag har bara jobbat 2 månader, så att jag håller fortfarande på att kartlägga lite. Men vi planerar ju att liksom se vad det finns för olika sätt och lite så här sammanställa det. Så här finns olika sätt man kan jobba med kommunen. Och vi håller ju på nu också tillsätter en miljögrupp inom studiefrämjandet där liksom representanter från olika avdelningar i hela landet ska träffas för att just bli mycket mer samordnade och kunna liksom bli snabbfotade och mer effektiva, om man säger, om man använder det ordet som kan ibland inte vara så populärt. Men ja, jag tror att vad det blir för samarbeten hänger ju väldigt mycket på de här, vad man får för kontakter. Jag har vissa kommuner där jag har extremt bra kontakt med kommunen. Det är jättebra personer som är riktiga eldsjälar och som liksom sprutar ut idéer. Vill ni vara med på det här? Vill ni vara med på det här? Och där blir det jättemycket. Och på andra ställen finns det en liten okunskap om vad folkbildning, vad vi kan bidra med. Så att vi måste ju liksom vara ute och presentera. Vi kan hjälpa till. Så där. Det finns vissa kommuner där man har en miljösamordnare som jobbar kanske 10%, och det är den enda liksom,
personen i kommunen som jobbar med miljö överhuvudtaget, och den hinner ju inte med någonting. Och då har jag varit lite så här, ja, man ser oss lite som en hjälp. Vi kan komma in och liksom hjälpa till och liksom arrangera grejer för civilbefolkningen och så här. Så att det ser så himla olika ut. Men vi försöker hitta massvis av vägar in. Mm. Jag tänker så här, vi är så få här nu, så jag tänker, ni får gärna komma med era inspel. Jag sa inte det i början, att jag tänkte att vi skulle spara det, men nu får ni gärna delta, tänker jag, på riktigt folkbildningsvis här. Om ni har några funderingar när ni lyssnar på panelen, så är det fritt fram och bara vifta, så kan ni gärna utmana någon av dem med någon annan typ av frågeställning, eller så det, fritt fram bara. En sak som jag funderar lite grann på, eller som jag själv, som inte är direkt miljö och klimat, det är inte min favoritfråga konstigt nog, men jag får väl göra också en inre resa kanske. Men fakta och kunskap, jag tycker när man inte befinner sig liksom i det här området, så tycker jag det är otroligt svårt att navigera. Vad ska man tro på? Vad ska man höra? Vad ska man veta? Och målkonflikter finns det, du nämnde några för mig när vi träffades senare. Alltså vem kan jag lita på? Folkbildningens roll där, eller hur ska man hitta former? För någon nämnde också samtal som är kunskapsbaserade. Jag vet att du, Johanna, har liksom också pratat mycket om vikten av kunskap och så vidare. Men tänker ni något där, eller tänker ni något kring det? Jag tycker själv att det är ett väldigt svårt dilemma. Måste man bli superexpert för att kunna säga något överhuvudtaget? Vad säger ni? Jag tänker en massa saker, och jag skulle sen också vilja räcka upp handen och ställa en fråga till Rebecka angående, som när vi har henne på plats här, så här, medskick till oss som organisation, hur vi, ja, men om det finns några medskick kring hur vi kan jobba med det här och så. Vi har ju, ja, men visst, vi har strategiska mål och våra planer, men det vore värdefullt när vi finns här att få medskick. Men, ja, men jag tänker ju att när det gäller fakta och så, men målkonflikter, motstridig information, filterbubblor, källkritik, att navigera i det i en vardag som där vi kanske inte riktigt hinner bedöma, analysera information, så har vi ju folkbildningen, alla studieförbund, hela folkbildningen har ju en jätteviktig roll där, alltså kopplad till demokrati och delaktighet när det gäller de delarna, att jobba med de delarna, alltså på olika sätt. Men jag tänker också att i samtalen, alltså på lokal nivå, våga prata om målkonflikter, alltså våga prata om. För det är ju ingenting som, alltså för det kan ju skapa en handlingsförlamning på olika sätt. Ja, men hur, att få bryta sådana saker, hur resonerar vi kring det? Så att vi kommer framåt och kan i energin på olika sätt. Och kan, ja men okej, nu känner jag att det blir lättare att navigera. Och att vi då som studieförbund kan stötta i när det gäller just fakta, källkritik och sådana saker. Men jag tror att det är viktigt att just med bildningen, en sak är utbildningen och en annan sak är bildningen och samtalen och att fundera på det här och att få komma in som jag är utan att behöva, alltså låga trösklar till att komma in och börja engagera mig. Mm. Någon annan som vill rycka, annars Rebecka fick en fråga, men ja, det kan du fundera lite på. Ja, om jag bara får, jag tänker just på det här med alltså rent allmänt är det viktigt att mobiliseringen dels bedrivs lösningsfokuserat, uppgivenhet och apati, det är det ingen som vinner något på, det kan man möta en del. Men sen är det också det här att trovärdigt, alltså miljö och klimat vinner inte på, varken på uppgivenhet och inte på kanske svaja budskap som vi får ta igen. Och sen där kommer vi till det lokala igen, det här med regionala, det här med återställa. Många tänkte, av oss tänkte, ja men återställa våtmark är det som grejen. Aha, då kom det en, häromveckan ett par grejer från SLU att nej, i vissa fall så ökar återvätningen utsläppen i Norrland. Det beror på hur det är skogen och, ja. Så jag tänker att man lyfter diskussionen, men det är många sanningar som inte är liksom, som inte absolut så givna som vi tror.
Och där har vi liksom en viktig uppgift också att vara i diskussionen. Att inte bara liksom ge sig liksom till, att inte bara liksom hålla upp vissa sanningar som de vore absoluta. Tack. Får jag bara säga två korta grejer kopplat till det. Det ena är sätt vi kan jobba med. Det ena är ju, vi har ju exempelvis ett tema kring desinformation nu som vi jobbar med på studiefrämjandet. Ta fram liksom studiematerial kring det, ha massa, jättemycket kring det. Hur kan man förhålla sig till det? Det är ett sätt att jobba. Men också ha såna här anordna mötesplatser. I Skaraborg har vi haft mötesplats varg. Och då samlas jägare och naturskyddsföreningen. Och det är jättepopulärt. Det blir fullbokat direkt. Hundratals personer som sitter och diskuterar liksom vargfrågan. Det är jättebra. Och vi kan leda sådana samtal. Och liksom så. Det var bara det jag ville skjuta in. Men, Är det någon som vill kommentera om skolan och skolans möjligheter? Är det en möjlig samarbetsprojekt till folkbildningen och studieförbunden eller era medlemsorganisationer? Men jag tänker att vi jobbar ju, det är ju där vi hamnar i det här samtalen lokalt, alltså naturligtvis nationellt också och strategiska vägar framåt, men just i verkstaden, i engagemang. Ja, men hur kan vi göra en insats? Hur kan vi jag tänker på, jag spinner vidare på det här ungas, att öka ungas självkänsla också i att jag kan vara med och påverka, jag kan vara medskapande, att inte servera åt utan att vara medskapande i, och så här, möjligheter att engagera sig och påverka. Och där kan ju, alltså, studieförbund kan ju inte gå in i skolan, det är fritt och frivilligt i vår verksamhet, utan det är ju mer en diskussion om, ja, men hur gör vi tillsammans, kan vi samverka kring vad vi gör, vad, alltså fritid, alltså fritids engagemang och arrangemang på fritiden. Och det är ju ett jätteintressant samtal med olika parter lokalt, regionalt, som också är så här, det här är våra ramar som studieförbund. Det här är vår profil och vårt engagemang. Ja, men hur ser behoven ut? Vad ser ni för luckor? Ja, men hur kan vi mötas? För där är det också en så här, att fundera över. Ja, men hur kan vi möta det här? Så att vi begripliggör vad vi har för möjligheter och resurser. Men också att aktivt, är aktiv part och initiativtagande i samverkan. Jag tänker bara, jag skulle, Jan, du regerar ju som moderat tillsammans med socialdemokrater och vänsterpartister i Vänsterns kommun. Det är väl ganska unikt samarbete, tror jag. Enda i Sverige, tror jag, just hela den kombinationen. Och ni i studiefrämjandet samlar vargmotståndare och vargälskare till debatt och diskussion. Debatten i, om man tittar på tv och följer media, är ju ofta väldigt polariserad och väldigt högljudd. Hur går de här diskussionerna, som vi ska inte fördjupa oss i Vännäs kommunpolitik, men ändå att liksom att man i andra sammanhang möts kanske från olika, med olika perspektiv. Jag är lite nyfiken på hur slutar de här debatterna. Var du med på dem eller? Nej, jag var inte med på dem, men jag tycker överhuvudtaget att jag hade inte så mycket insikt i jägarvärlden innan jag började på studiefrämjandet, men har ju, i och med att den är väldigt stor verksamhet i Skaraborg, så har jag lärt känna dem och inser att många av de personerna är otroligt kunniga om natur och väldigt miljötänkande och liksom, alltså, så jag, min syn på vad jägare liksom är, har ju ändrats jättemycket, så jag kan tänka mig att många andra syn också gör det när vi är de här mötena. Absolut. Men jag var inte med på just varje mötet. Och din syn på Vänsterpartiet, har den ändrats också sen du började? Mycket lokalt. Och jag menar, vi har ett fantastiskt nära samarbete, förtroendefullt. Och vi förstår att de här tre partierna vill väl. De vill väl. Och det behöver vi nog öva lite på i många olika. Ja, och sen tänker jag som rektor, och jag har jobbat länge i skolan, jag har varit rektor tidigare. Många av de här nu som åker runt i vissa EPA-bilar försöker få det att sota så mycket som möjligt. De har fått väldigt mycket information. Väldigt mycket information. Det, mycket av det här är en motreaktion. Det är liksom ett tvärtom. Om ni minns era tonår, jag vet inte. Men jag minns en del av mina. Alltså att det blir liksom lite grann tvärtom, så att säga. Och här tänker jag också att man behöver bli, kanske i många fall, ganska konkret. Och vänta ut vissa reaktioner.
Tack. Rebecka, du viftade eller ville komma in. Nej, men, och det vi hör Jan berätta nu blir ju det här hoppet, vad vi hittar hoppet att Moderater och Vänsterpartier kan ha ett förtroendefullt samarbete. Och jag tror att det är så mycket på lokal nivå när man pratar om politik och hur man får en kommun att fungera. Att, och att då inse att de som engagerar sig politiskt, de absolut flesta som är politiskt aktiva är ju det på sin fritid. Om man går in i politiken för att man vill väl. Så har man helt olika utgångspunkter och perspektiv. Men det är det politiken ändå måste bygga på. En förståelse för att alla faktiskt vill väl. Så det, måste vi, det får vi ta med oss nästa gång vi ser en partiledardebatt i Agenda eller liknande. Att det är skillnad. Och att på riksnivå så kan det lite mer handla om att man ska också skapa konflikt för att visa olika skiljelinjer. Och sen så har jag nu funderat lite grann. Jag har inget jättebra svar på vad jag själv anser att studieförbund kan göra ännu mer och tydligare. Men det som du nämnde här, Johanna, om varg, som att man samlar då olika organisationer som kanske har helt olika ingångar i en fråga. Det är superviktigt. För om vi inte kan samlas och prata om jättejobbiga saker så kommer vi dras undan från varandra och vi kommer att hitta våra egna sanningar som stödjer våra egen tes tills det är så illa att vi inte ens tills det bygger på hat och förakt. Och då har vi nått en väldigt farlig nivå där vi föraktar varandra. Och det jag tänker är väl att ni har en unik möjlighet och potential att skapa just de här samarbetsytorna och samtalen. Och Jan, du nämnde tidigare de här platserna där vi inte får bara reklam eller liksom där vi inte bara handlar och blir då förminskade från medborgare eller individer till konsumenter. Det är också en mötesplats som ni kan bidra med. Att här är det de ideella krafterna och de frågorna som gör att vi brinner för någonting så pass mycket att vi går hit efter jobbet eller på våra helger. Och då är det de som får stå i fokus. Och inte då krav på att man ska köpa någonting eller att man ska bli konsument. Så där tror jag också att ni spelar en väldigt stor roll. Jag har, som Thomas nämnde tidigare, varit aktiv i Naturskyddsföreningen i Linköping. Och det är ju tack vare era lokaler. Alltså den här platsen som vi kunde ha många möten och studiecirklar som jag själv också har lett i de här lokalerna. För vilka andra sätt har man? Jo, då måste man gå kanske till ett café. Och det är faktiskt inte alla människor som har råd att betala den här biljetten in till ett café när kaffe och fika faktiskt kostar ganska mycket. Så bara den att vi tar hänsyn eller vi liksom tänker in där att det måste finnas mötesplatser och inte underskatta den möjligheten också. Att man kan träffas utan att behöva vara konsument eller köpa en typ av biljett för att få tillgång till internet och en sittplats och ett samtalsforum. Jätteviktigt att samla människor i sånt neutralt läge. Mm. Hurra! Alltså min låga för folkbildningen, att prata om de här sakerna och just värdet av att bryta olika åsikter, att spela en roll varje dag i att undvika polarisering, att bjuda in till samtal och dialog och just de här icke-kommersiella mötesplatserna, att Den här känslan av tredje platsen, inte hemmet, inte jobbet eller studierna, utan en mötesplats med låga trösklar för att så här komma och vara trygg och kunna diskutera olika saker. Jag tror att studieförbund generellt med den infrastruktur som finns runt om bidrar på ett fantastiskt sätt runt om i landet. Så det är jätteglad för att vi har ju förutsättningarna och vi har potentialen. Sen tänker jag att det är ju att ta med de här, att bryta olika åsikter och fundera över det. Ja, men det, alla är ju inte övertygade om folkbildningens magi idag och möjligheter. Och de mest intressanta samtalen som jag har haft senaste tiden är ju ofta med de som
inte är så övertygade från början, men får veta mer och som vi, kan, vi möts och kan prata om det. Så det är ju jättelärorikt och intressant att höra och bjuda in till de här samtalen för att vi ska kunna fortsätta jobba på det här sättet. Så verkligen, det är bra att liksom få ord på det och säga det, att vad viktigt det är att vi fångar in det här med olika åsikter. Det gör ingenting, det händer ingenting farligt om vi inte tänker lika. Och att mer se det som, men vad intressant, kan vi ta ett samtal? Vi tänker helt olika, kan vi ta en kaffe? Så. Tack. Jan, du hade en liten... Sen tänker jag, har ni något mer inspel så får ni gärna komma med det nu. För nu lider det mot sitt slut här. Ja, nej, men det finns ju många grejer vi har kunnat ha snackat om här. Så det har rykt sticker och strån. Det är ju så. Och det här med mångfald, det tänker jag på en riktig skitfråga. Alltså att, hur ska vi få fram goda morötter och vettiga tomater om vi inte har djur som bajsar? Alltså ha mikroorganismer. Ja, alltså, vi ska kunna prata om jättemånga grejer. Men jag skulle vilja säga en sak till Rebecka. Du kanske inte blir kung. Men jag skulle vilja citera predikaren 5:8. Någonting att ta med sig. Där står det. Under allt detta är det en förmån för ett land att ha en kung som ser till att marken brukas. Jag tror vi behöver fundera på det i Sverige. Det är lite bibelcitat också. Får jag säga en grej? Och jag tänker också att vi pratade om det här igår lite med odling och sådär och djur som går. Och det tycker jag är en folkbildningens roll lite också, att försöka förklara hur liksom, det behöver inte vara en motsättning. Det behöver inte vara så att alla i världen är vegetarianer, utan vi kanske behöver ha en bättre djurhållning och äta mer vegetarier. Alltså alla de här frågorna, att liksom få ner det till en mer, så att det inte blir de här polariseringen. Men det var inte det jag skulle säga, utan jag vill gärna avsluta min del med att säga att vi är ju ett studieförbund som jobbar väldigt mycket med just natur. Och i Skaraborg har vi en hel del sådana här projekt som handlar om att få ut nyanlända, få ut unga i naturen. Jag är med och driver ett projekt som heter GeoKids, där man besöker den här UNESCO-geoparken som finns där. Sommarläger kostar typ 150 kronor för barnen, så det är liksom alla har möjlighet att vara med. Vara ute och lära sig om liksom det här platålandskapet som är helt fantastiskt unikt. Sådana grejer som vi gör, som jag tänker att det tar barnen med sig resten av livet. En jätteviktig grej. Exempel från verkligheten. Ja, men tack för den passningen, Jan. Jag vet inte riktigt hur jag ska omsätta den. Men jag kan säga att en av de mest givande sakerna som jag gör utanför politiken och i mitt hem, det är just mina projekt med täckodling. Och det är ju fantastiskt att man har kunnat komma på att man behöver faktiskt inte gräva och knäcka ryggen för att kunna få en bra jord. Och det där är ju fantastiskt. Det mest häftiga egentligen, och som vi alla borde försöka göra någonting utav, både i det stora och det lilla, att förbättra jorden. Alltså, livgivande. Det är helt fantastiskt. Och att vi faktiskt kan göra det och bara på några år se en effekt utav det. Så efter 2 år så har jag gått från en väldigt hård jord som inte kunde ge någonting till en riktigt fin mylla. Och det är fantastiskt, eftersom att jag också är ganska skeptisk till att bara lägga på massa material och låta maskarna göra jobbet. Men det har de gjort med råge på ett bra sätt. Härligt, nu slutar vi verkligen på jorden. Är det någon som har någon mer inspel? Annars tänker jag att vi ska ta en liten slutrunda bara. Och bara ställa en kort fråga. Så vad... Nu går ni härifrån, jag vet inte vad ni har framför er i sommar eller imorgon eller resten av dagen. Men vad tar ni med er nu när det gäller den här frågan vi har pratat om, alltså lokalt omställningsarbete? Vad är ert nästa steg i den, inom det området, om man säger så? Ja, börja, du kan börja. Jag tar med mig hela det här samtalet. Jag måste verkligen tacka för att ni har arrangerat det. Och det har varit ett av de mest spännande panelerna som jag har varit med i nu. Så verkligen tack till er. Jag kommer nu att vara på riksdagens monter några timmar framöver. Där, som jag bara vill slå ett slag för. För där kommer ju då riksdagsledamöter att stå och berätta om vad vi faktiskt gör för någonting. Och det tror jag också är en del av arbetet vi har framför oss. Att bryta den här tanken om att politiker är
någonstans där och vi är här. Och just det här, att det här är någonting som vi skapar tillsammans, samtalen. Så riksdagen har en monter där alla är välkomna att komma förbi och ha just samtal med oss. Och fråga kanske högt och lågt om hur våran vardag och hur vårt arbete ser ut. Så det kommer jag göra härnäst. Mm. Nej, men jag är jättepepp på den här miljögruppen som jag håller på att sätta ihop nu inom studiefrämjandet. Att dra igång med liksom massa lokala verksamhetsutvecklare. Också att utbilda, som vi ska göra, all personal i studiefrämjandet i miljöfrågor i höst här. Men privat så ska jag hem och skörda från våran tillsammansodling. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Jag har fått bilder här på att det är färdigt för att skörda massa grejer. Ja, härligt. Ja, jag ska också hem och titta över. Jag kommer inte hem förrän på söndag, men då känner jag att då har pallkragarna och växthuset och det finns en del att ta tag i där. Det tror jag. Komposten kanske också. Sen sitter jag då inte i studiefrämjandet, jag sitter i styrelsen för Medborgarskolan Norr och har just nu i den här månaden kommit in i styrelsen för nationellt. Och då tänker jag ju liksom att lyfta De här samtalspunkterna, det vi inte alltid tycker lika. Och att få se vad kan folkbildningen, vad kan studieförbundet göra i de olika, mycket olika delarna av landet. Ja, likt er andra. Jag blir väldigt inspirerad av just den här känslan att vi har olika perspektiv. Vi hade, som du sa Jan, vi väljer ju att lyssna på varandra. Vi väljer ju att ta ansvar och vara där vi kan. Och vi vill också bidra där vi kan. Så jag blir väldigt taggad och inspirerad av såna här samtal och får väldigt mycket bränsle till. Det är ju inte så svårt att brinna för att folkbildningen måste vara stark. Så det är ju en av mina, den stora personen i jobbet just nu, förutom alla fantastiska medarbetare runt om i landet som ska inspirera och ge stöd i den förändringen som vi är i. Privat så är jag också ute i skogen, ute på landet utanför Vännäs. Nej, men så det är, det är odling och ta hand om det när jag kommer hem senare. Men att ta med de här, att det är samtalet som är grejen och det är början på någon, på action. Det tar jag med mig. Stort tack panelen. Spännande samtal tycker jag. Liten publik, men inspelat. Vi hoppas på miljonpublik på webben sen. Jag tror Marcus har någon liten gåva till er här. Ja, men precis. Och på tal om det vi har pratat om så är det naturligtvis en sån här klyschig gåva i form av lokalproducerat, småskaligt och så vidare. Men den här tycker jag var lite extra rolig. Jag börjar med dig, Rebecca. Tackar dig. Den här är, nu ska vi inte göra reklam för någon specifik kedja, men det här är från en biodling på en stormarknadstak här i Visby, där de också har, varsågod Johanna, tack, där de också har sån här sedumtak med växtlighet och så vidare. Jan, Andrea, tycker du ska också ha lite honung med dig hem, och även Thomas naturligtvis. Tack så mycket, hoppas ni hjälper till att sprida seminariet vidare sen, för det här var ju otroligt värdefullt, inspirerande innehåll tycker jag också, som precis som jag upplever att ni alla tyckte. Tack så mycket.